kommer att fortsätta strejka varje fredag till Sverige för en politik som går i linje med Parisavtalet. För den har våra politiker skrivit på, men vi följer den inte. De måste hålla sina löften. Splittrade är vi chanslösa. Tillsammans har vi makten. Vad vill vi ha? Klimaträttvisa! Vad vill vi ha? Klimaträttvisa! När? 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 Vad vill vi ha? Klimaträttvisa! Vad vill vi ha? Klimaträttvisa! När? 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 Vi kommer inte ge upp! Vi är 30 000 i Wien! 25 000 i Berlin! 20 000 i Köln! Över 20 000 i Madrid! Förändringen har stått!